det här är så, det är så freaked out. Är man fullt funtad så lär man ju nästan freaka ut. Nej! Är det inte så att alla har haft den tanken att man vill faktiskt bara släppa allting? Lämna skolan, lämna plugget, bara ge fan i allt ansvar som hela livet innebär. Packa en väska, bara ta med det man absolut behöver för dagen och bara ge sig av. Precis som Janis gjorde. Sno en bil och resa norrut för att se norrskenet. Tänka över livet och bearbeta sorg och bara ta vara på dagen som är just nu. Frågan är det verkligen det man vill göra? Vill man göra det här själv? Vill man inte bara kanske ha det här i sin fantasi och bara tänka de här tankarna? Det bästa är ju att jag får ju vara i fred. Det är ju ingen jäkel som ska chatta med mig hela tiden. Det hoppar ju inte upp ett enda chattfönster.